Det bästa i världen är en frisk och glad hund. Men ibland krävs ett komplement till det dagliga fodret. Vital Chew är ett premium omega-3-kompletteringsfoder som är riktat mot hundens olika tillstånd och livsfaser. Vital Chew innehåller unikt höga mängder av omega-3-fiskolja och ett antal utvalda ingredienser som har en bevisad effekt. Vital Chew finns i fyra varianter. Hälsa för din hund, helt enkelt.